man kan använda kalkylark för att göra vissa beräkningar. Och ni kan hitta det här om ni går till docs.google.com spreadsheets eller någonting sånt där. Och ni kan behöva någon slags inloggning, men vi kollar på det på lektionen om det inte löser sig. Det vi kan använda det här till, det är att vi kan göra mycket beräkningar och beräkningar som uppfyller ett mönster. Så vi säger så här att jag vill beräkna räntan efter några år på 10 000 kronor. Då tar jag 10 000 kronor och sen så år två så har jag ju då, om jag sätter in 10 000 kronor på banken så har jag då lite mer pengar på banken. Och nu ska vi göra en formel som räknar ut det här. Så vi ska ta värdet som står i rutan innan. I det här fallet så är det 10 000 som står i rutan innan. Och så ska vi multiplicera det med en förändringsfaktor som jag just nu bara bestämmer att den ska vara 1,02. Det vill säga 2%. Och det ser ni även här att jag skriver komma med en punkt där på lite mer internationellt sätt så att det funkar med det här programmet. Om jag trycker på enter sen så räknar då den här ut. Det som stod i rutan innan gånger 1,02. Och det verkar ju inte så där jättehäftigt. Men det som faktiskt är lite bra är att om jag markerar den här rutan och så markerar jag längst ner där på kvadraten så dyker upp ett sånt där kors. Om jag trycker på det och så drar jag ner här så kommer följande hända. Att i nästa ruta så kommer den då fortfarande ta rutan innan gånger 1,02. Så här får vi den här effekten av att vi får liksom ränta på ränta. Och det här kan ju vi räkna ut i alla fall att det där är 10 000 gånger typ 1,02 upp till 12. Men jag ville bara demonstrera principen där att med det här sättet att skriva på, vi sätter in ett startvärde och sen så nästa, om vi då trycker in rutan A1 som den där kallas, A1, den står i kolumn A, rad 1, gånger skrivs så där med det där tecknet och så 1,02, det betyder att vi har den räntan. Så när jag drar ner det här sen så kommer den alltid ta då rutan innan, som ni ser här till exempel på i rutan A8. Så ser vi att den tar A7 och tar igång 1,02. Så är det vad den gör. Vi kan ta ett litet annat exempel här. Vi säger att jag fortfarande lånar, eller jag lånar 10 000 kronor den här gången istället. Och så säger vi att jag amorterar 1000 kronor per år. Nu skulle jag vilja göra en rad här för, eller i kolumnen, hur stort mitt lån är. Och då får jag använda lika med tecknet först, precis som förut. Lika med tecknet gör att den ska räkna ut något. Och så tar jag A1 igen, rutan innan, minus. Och så sa jag 1000 kronor, jag amorterar 1000 kronor per år. Sådär. Då räknar jag ut att det där blir 9000. Tar jag nu och drar ner här, så vad händer då? Jo, då räknar vi ner här så att det... Den använder den här formen helt enkelt. Rutan innan minus 10 000. Om det är nu så att jag till exempel är intresserad av att beräkna räntan på detta. Så såg ni på lektionen att det är okej om det kanske är 4-5 sådana här. Men det blir väldigt tråkigt om det blir jättemånga. Men det kan vi ju däremot lösa med Excel. Om vi vill beräkna räntan på varje sån här och sen lägga ihop dem så är det ganska enkelt. Förlåt, sa jag Excel nu. Kanske gjorde. Excel är ett liknande program som Google Sheets. Går att använda det med. Nu skulle jag vilja ha räntan här. Och då tar jag igen A1. Och så multiplicerar jag. Och vi säger att räntan är 5%. Det är fantastiskt härligt lån det här. Så det betyder ju att första året då. Nej, då ska jag inte ta gånger 1,05 utan 0,05. Eftersom det är just räntan jag vill beräkna. Så då får jag betala 500 kronor i ränta. Men efter nästa år så har jag inte lånat lika mycket pengar. Men jag vill ha 5% av det. Då kan jag direkt använda den här dra ner-funktionen. Så ni ser att nu står det här A2
det vill säga den där rutan gånger 0,05. Så den här beräkningen blir nu då räntan på det aktuella värdet. Sen kan man ju säga, varför jag drar inte ner en gång till? Jo, men då blir ju räntan, eller beloppet noll, så då får vi ingen ränta. Om jag nu lägger ihop allt det här, all den här räntan som jag har betalat in till banken under de här 10 åren, så skriver jag lika med, och så skriver jag summa på engelska, och så en parentes, och så ska jag nu skriva från B1 till B10. Nu kommer det upp lite förslag här, så jag hoppas att det inte stör för mycket. Jag skriver B1 och så skriver jag till B10. Då skriver jag kolon och så B10. Och så slutar jag på parentesen. Och då ser ni att det blir markerat. Man kan också skriva summan och så markera de där sen. Men jag gjorde det för hand nu. Då ser vi att vi har betalat 2750 kronor totalt om vi summerar alltihop det där. Under den här tiden. Och det här ska vi pyssla lite med som sagt var på lektionen. Hur man gör det här och ni ska få använda det själva. Men några av de viktigaste grejerna som sagt var lika med tecknet när vi vill räkna ut någonting. Att man skriver rutans namn, kolumn och sen vilken rad det är. Och den här dra ner grejen. Och så till slut, som vi har haft med några gånger, att vi skriver decimal, komma med decimalpunkt istället. Bra! Jag hoppas det gick att fatta någonting av det.